Tjena, idag har jag tänkt att köra Super Smash Flash, ett spelarspel när jag var liten. Så tar vi klick in where to begin. One play, you know, that's your sink. Choose your character! Choose your character! Versus Knuckles. Not the Knuckles versus Sonic. Ready? Go! Knuckles versus Sonic. Come on! Game! Yeah, jag klarar! Jag klarar Knuckles. Samus versus Mario. Ja, det här var konstigt. Ready? Go! Game! Så nej, jag gjorde ingenting. Ready? Go! Boom! Okay. Nästa. Det var många. Ta den här. Nästa. Jag kan inte ta den. Jag kör sista. Vet inte om jag ska vara den här liten. Complete! Complete! 8000 poäng. Samus versus Link. Link. Ready? Go! Oh, wow. Kom hit då! Versus Kirby. Ready? Go! Så det är Nej! Första Kirby. Game! Race to the finish! Ja, det här är svårt. Ready? Go! Okej, vi ska lyfta den här så... Jag vet inte vad det är. Vi får se. Det är gjort. Kom inte! Jag vill inte fejla. Jag försöker blocka vägen här. Nu, men jag klarar det! Melee! Melee! Ready? Go! Continue. Melee. Ready? Go. Yeah.
Okej, okay, nej, nej. Det här var inte svårt. Det är två Samus. Nu är det bara fokus kvar. Jag missade. Game! Yeah, vi klarade det! Master Hand Final Boss. Okej, let's go. Ready? Go! Don't cross me! Jag har fångat bossen. Congratulations. Ser ni? Jag har det här spelet. Och jag vill inte se på kreditserna. Men det var jag för Smash Bros då. Så ses vi i en annan video. Hej då.